Svensk dystopi. Det här är Lars Wilderängs Stjärnklart. Första boken i en serie på tre böcker, tror jag kanske. Om jordens undergång, eller vad säga. Eller i alla fall Sveriges undergång. Tekniken har fallerat. Den äts upp inifrån av någon form av väsen. Lite oklart. Det behöver kanske inte förklaras till 100% trovärdighet. Det är en samling karaktärer som huvudsakligen är ganska manshaftiga män. I alla fall en hel del av dem. De kvinnor som porträtteras kanske inte lysande porträtterade, alla utav dem. Någon är lite mer intressant än någon annan. Det är ju spännande, det är ju välskrivet och det är ju också, det är svårt att sluta när man väl har börjat läsa den. Men samtidigt så är det ju ingen litterär upplevelse på något sätt. Men jag vet inte, jag kanske kommer läsa vidare i serien. Jag känner mig inte superintresserad just nu, men det är väl inte omöjligt. Det blir lite vapenpornografi, lite överdriven fokus på prepping och hela den livsstilen. Välskrivet, men inte någonting som får mig att hoppa i glädjeyttringar. Jag kommer ge den en 3 av 5. Och det var bok 270 som jag läser 2023.